alternativ. Och då är frågan, kommer ni under kommande mandatperiod ge statliga bolag, verk och myndigheter ett direktiv om 1%-regeln för konstnärliga gestaltningar? Jag kommer arbeta för det. Ja, jag har ett lika tråkigt ja. Jag tror inte att direktivet kanske är det viktiga, men att målet ska finnas att vi lyfter. Jag tror att vi ska se en utvärdering och se var har det fungerat och var har det inte fungerat. Mm. Det är en bra början, men att jobba för att 1%-målet ska vara liksom, det är det standard som ska gälla, absolut. Mm. Och då pratade vi om statliga bolag, verk och myndigheter, för det har ju blivit...